Ja, som jag har sagt, den här anläggningen, det är ju nostalgi så det bara skriker om det alltihop. Ta bara till exempel den här bussen. Kommer ni ihåg dem? GDG-bussarna. Hur de durrade och motorhuven bredvid förande, vilket oväsen det var. Jordbruksmetoderna förr. Med sådana här hästslottermaskin som man hade spänt efter traktorn. Så slog man höet. Och sen så då fick man samla ihop det med en släprefsa. Och så häschade man och lät det torka. Och körde in det på logen. Helt annat än nu. Det var ju så här att huset där jag är född och uppväxt. Till det hörde det 3 tunnland jord. Det här blev ju över en gång så att säga när järnvägen drogs fram här på 1870-talet. De där 3 tunnlanden de arrenderade vi ut till bonden där uppe. Men längst uppe i hörnan vid de där åkrarna så fanns det ett litet område som var stenigt och besvärligt som man inte odlade. Och där fick vi bygga kojor så mycket vi ville. Och det gjorde vi. Farsan brukar alltid säga att han vågade aldrig såga ett träd där uppe för det var så mycket spik i dem. Men vad fick man då tag i material till kojan till exempel? Ja, det här var ju en guldgruva här. För här var det en soptipp. Det var alltså ett sankt hål i skogen där man gjorde av sitt avskräde från byn. Det var inte så mycket sopa på den tiden. Det fanns ju ingen så att säga, organiserad återvinning utan man slängde det man ville bli av med här. Och här fanns det mycket som vi kunde använda. Men tillbaka till ett ögonblick till kojan här. Det var så här att det var ju en bit. När det inte var nyslaget, då fick man inte gå på åkern. Då fick man gå efter dike upp och upp så när man skulle upp till kojan. Och det blev ju några 100 meter. Och sen är det så här, ni vet hur magen fungerar i vissa situationer. Nu kommer ett avsnitt här som känsliga tittare, jag uppmanar er att spetsa öronen. Ni vet hur magen fungerar i vissa situationer, man är tvungen att gå på toaletten. Va? Och det här var precis en sån grej att när vi väl hade tagit oss upp här upp och skulle hålla på och bygga vid kojan där, då kände vi att aj, det var dags. Så då var man tvungen att gå tillbaka hela långa vägen och ner hit till dasset. Ett irritationsmoment. Men en dag när vi var på den här soptippen här, då hittade vi en resväska i hyfsat bra kondition. Då fick vi en bra idé. Då tog vi med oss resväskan. Gick bort här. Spika upp ett par slaner mellan 2 björkar. Och så ställde vi resväskan under. Och när det tryckte på så att säga, då öppnade vi våra resväskan och så satte vi oss där. Och när vi var färdiga då stängde vi våra resväskan och fortsatte med våra kojor. Kreativa 10-åringar som sagt. Mycket bra lösning. Jag vet inte vad resväskan tog vägen sen men den i alla fall borta där nu vet jag. Nu för tiden när man ska upp till Kalins lada där, då åker man i en nygjord väg på andra sidan järnvägen. Men vid den här tiden så fanns det då en plankorsning där borta. Och gick in en väg här. Det jag nu ska berätta det är preskriberat för det blir 50 år sedan till sommaren. Det var nämligen så att 1968 på sommaren då kom jag hem och hade varit på sjön. Och jag hade ingen körkort då men jag hade 2 kompisar som hade körkort, Thomas och Anders. Och ibland då så ville vi åka ut på lördagarna på lite galej. Och då hade jag en kontaktman kan vi kalla honom i Horndal som kunde bistå med lite så att vi hade lite att dricka när vi åkte ut. Så det levererade han då till mig på lördagen. Men sen var det frågan om vad skulle jag göra av den där flaskan under tiden. För både Thomas och Anders och jag, vi var liksom av den här gamla stammen va, som respekterade våra föräldrar. Vi visste att de... Jag hör. Vi var alltså utav den gamla stammen som respekterade våra föräldrar. Vi ville inte ställa till bråk och ta hem flaskan. Nej, då åkte jag ner här och gömde den bakom några stenar. Och sen på lördagskvällen så åkte vi ut då. Och så stannade vi till, hämtade upp flaskan och åkte ner till parkeringen vid Halsjön där vi stannade och tog oss en liten uppmuntrande drink. Vid den här tiden så hade man lite annan syn på bilismen än vad man har nu. Det var inte alldeles ovanligt att man så att säga slog läger vid vägkanten och hade picknick precis bredvid vägen för att kunna titta på bilarna då som åkte förbi. För de hade länsbokstäver, det var alltid lite kul att se var de kom ifrån. Det här var ju grusväg så man kan ju tänka sig att det dammar ordentligt men det bekymrade tydligen inte folk på den tiden utan man tyckte det var roligt att se pulsen som strömmar förbi här. Riktigt nostalgisk det blir man när man tittar på stationsområdet här i Morshyttan.
För idag är det bara två mötesspår här. Det syns inte att det har varit en station. Om man inte tittar på kontaktledningsbryggorna, då finns kvar. Men på den här tiden var det liv och rörelse. Och fordonen man åkte med, den här klassikern, Y6, rälsbuss. Och det här loket som kallas HG, som gick med så kallat blandat tåg varje dag. Det var det här sånt här tåg farsan åkte, men han åkte in på sin sista repmånad 1958. Då klev han på här och så åkte han till Gävle. Och så stod han på en öppen plattform när vi åkte förbi stugan och vinkade åt oss som stod utanför. Vi hade inte hunnit gå till skolan då. Ja, det här var ju lite historia då om anläggningen. För de som inte känner till den förut kan det vara roligt att höra. Stationen är borta som sagt sedan årsskiftet 1971-72. Men här finns det kvar. Bevarat för nostalgiska eftervärdare. Vi ses imorgon. Mm.